Hey y'all, come look at this. Du målar med sig själv också. Fucking 99 kort. Vad är det där? Jäkla fusk. Hallå eller och hjärtligt välkomna till en video på kanalen. Ni vet just det där på nyårsafton. Man sitter och chillar, man spelar lite VL, man streamar, man har det gött. Och så helt plötsligt så möter man en spelare som man blir lite chockad över. I vissa fall möter man en FIFA-proffs, i vissa fall så möter man någon annan. Jag mötte någon annan. Och vi mötte Quaison. Quaison, landslagsspelaren. Svenska landslagsspelaren. Vi mötte honom. Och hans 99-kort. Och jag tänkte att jag ska visa hela matchen. Helt oklippt, den kommer ligga efter jag pratat färdigt här, vilket är aldrig. Men den kommer ligga helt oklippt, så kolla igenom den. Om ni vill, likea, prenumerera om du är ny. Så hoppar vi in i gameplayt. Va? Alltså Quaison. Alltså riktiga Quaison. Okej, ta det lugnt, bror. Okej. Så. Ja. Klart jag gjorde. Are you kidding me? Du målar med sig själv också. Fucking 99 kort. Vad är det där? Jäkla fusk. Nej, vad håller vi på med, gubbar? Kom igen nu. Fokus. Nej, vad är det där? Vad är det här? Vad är frågan om? 99 Quaison. Vad ska vi göra? Jesus. För dåligt. Han har ju antagligen hyfsat rekord i och med att det är tidigt en fredag. Och det är plus 4. Han måste ju också ha bra rekord då, antagligen. Får rätt spelare, jag byter av helvete. Och så är det Quaison igen, jag orkar inte. Vad ska jag göra mot det kortet? Real Madrid-kit också, Jesus man. Okej. Andas. Det är inte så att han är dålig lag eller? Om det ska vara sådana. Nej, alltså för helvete Glenn, kom igen nu. Fan in den. Fuck. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Ja men han behöver inte mer 4 kemi. Han får ju ändå fullt i allt. Han får ingen minus på den kemin. Det är det. Jag har gjort hattrick också, 16 minuter. Kom igen nu, Glenn. Wake your ass up, because it's time to go beast mode. Alltså, fått fram någonting. Han är för bra. Hans spelare är så otroligt kicka och snabba. Hans Quaison är inte sämre än så. Ska lugna ner det lite nu. Så blockar jag.
Tycker matchen borde stå 3-1. Om jag ska helt enkelt. Jag förtjänar leda matchen, men jag förtjänar ju ett mål. Ja, exakt. Så han är ju snäppet vassare än mig då, helt enkelt. Snäppet vassare. Han är betydligt vassare än mig, till och med. Hur vet du det, frödpompe? Pompe i chatten skriver så att han får mellan 14 och 19 vinster på en helg. Jag får 11, 12, 13 om jag tyder. Ännu block, fucking hell. Du är goat också, det är det. Jag är inte det. Fan med sig den touchen. Sylle med Tyle. Klart han Sylle vinner. Nej, det ser du väl klart och tydligt. Jag ligger med 3-0 efter 16 minuter. Okej. Va? Nej, så är det ju. Är det någon man kan torska mot så kan jag väl ändå köpa och torska mot Quaison. Vad är det där? Alltså han är ju bättre. Det kan jag inte säga något om. Jag är glad att jag mål den matchen. Nej. Såklart är han som tar frispark också. Dats som gör mål. Han tänkte att jag skulle gå bakåt alltså. Kom då, Sala. Sala! Sala! För 5 också, G. Ingen kickoff nu, jag orkar inte med det. Ska vinna med till 45 BS. Okej, nej, det skulle vi inte. Ja, ja, i halvlek. Quaison är bättre än mig, det måste jag erkänna. Han har det mesta. Enligt statsen ska det vara 4-2. Förväntade mål. Jag har lite med bollen har, men det gör inte så mycket. Han är grym. Definitivt. Hans egna Quaison-kort har gjort 3 mål. Jag vill inte säga att det är fusk, men lite. Ja. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Det här är första gången jag möter ett riktigt proffs. Förut. FIFA-proffs har man ju mött innan. Men inte... ett riktigt fotbollsspel som ett sånt pro-card. Det har jag faktiskt inte bett innan. Ja, men varför gör du inte helt till Zlatan? För helvete, då är vi förbi. Då har vi match på riktigt där. Det ett år, nej! Ja, eller hur? Hört det, nu behöver jag... Men varför går den dit? Är det fucking nötskaft? Jag vill ju spela inte heller det här. Ah.
Måste med tålamod med det här, jag blir alldeles för ivrig. Jag har svårt ett mål! Fucking hell man! Hur är det där inte mål? Hur torskar den delen? Jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på här. Alltså, vad tur han har nu. På riktigt. Visst för att han förtjänar att leda, men fucking hell man. Man är väldigt favoriserad av IA när man är proffs också. Såja, Zlatan! Zlatan tar med sig bollen! Zlatan Ibrahimovic! Han gör mål! Han gör mål! Nkunku in, Neymar in. Kom igen, boys. Kom igen, boys. Ja, bra. Det var tur att det inte blir straff. Alltså. Ett å! Kom igen nu. 3-3. Nej, det blir block också. Fuck off. Nice. Jag har faktiskt dominerat efter han hade 3-0. Det är faktiskt jag som har haft matchen. Med det sagt så kommer han garanterat göra vinnande målet. Han talar med sitt egna kort också. Written in the stars. Där är det.
Där har vi det, snälla Barella, fucking hell man. Viktig han nu. Kan vi få med oss 90 minuten BS? Det är frågan. Nej. Eller? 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 Hallå! Hey, ref! Fuck sake, man! Oh. What are we supposed to do, man? What are we supposed to do now? Sjukt taktisk frispark. Nu är frågan då. Går vi på avslut här? Eller vi passar? Han gick. Nej. Ja. BS. Yes. Va? Fick jag inte hörnan? Ah, förlängning mot Quaison alltså. Och för er som är nya in så möter vi alltså riktiga Quaison. Det kan man se här, tror jag. Spelar information, prestation. Det ser vi ju så här. Hans Quaison. Det här. Det är inte 74 total han har, det är 99. 3 mål har jag gjort med det. Jesus Christ. Första förlängningen i VL också. Han har bytt in Chong för övrigt. Snälla, snälla Zlatan. Snälla Zlatan, sa jag. Fucking hell. Han har lite tur kvar i sången faktiskt. Ska inte ljuga. Oh no. Okay. Nej, den skulle inte bara rälla. Hur är det möjligt att den här går mot ett tå? Tack. Jag vet inte ens verified. Han kanske inte är lite rivals mycket, men man får 14-19 vinster så är man ändå decent. Vad för helvete. Borte. Neymar. Snälla Neymar, yes! Yes! Kom igen nu! Kom igen nu! Nej, så här mycket har jag inte svettats på säkert... Sen VL börjar. Mm. Absolut inte. Lugna dig. Varför spelar jag skit plötsligt bara för att jag leder? Jag behöver inte bajsa på mig bara för att jag leder. Alltså grejen mitt är rätt balanserat ändå. Jag har rätt... Defensivt kan jag ändå inte spela, eller på så här. Så jag kör på som jag brukar. Och så försöker jag hålla lite mer i boll bara. Det är typ så jag får göra. Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom igen nu. Håller vi boll. Behöver inte stressa med boll. Det är inte bråttom med den.
får väl läge så att lukta vinden. Typ där trodde jag. Där är Barella. Fina, fina Barella. Får såklart tillbaka för ett 99-rated kort. Där har vi den. I djupet på ett å. Chippa in det på Zlatan. Insigne ska förlora mot Neymar. Bra. Nkunku. Nkunku. Fucking hell. Fucking hell. Ska nog ha dock en av mina CDM som faller tillbaka. Eller sen stannar kvar i anfall. Livsfarligt annars. Fuck. Man vet när han får den. Fucking hell. Ja, ja. Kom igen. Ska inte säga att det är rättvist om jag ska vara helt ärlig. Då kör vi vidare. Fuck. Nej, hur? Nu är det gata. En kunko snälla. Det är en kunko och en kunko. Ändå förlorar min en kunko. Fuck off. Neymar. Sätt lite pace på det. Jag gjorde skottfint. Jag gjorde skottfint. Min fucking bror är tåg. Kom igen. Nu är det gata. Fuck off. Nej. Han lägger den på en Mbappé. Bra. 120. Vi vill ha sista anfallet framförallt. Får vi någon tillägg? En minut, bra. Fuck! Varför, bror? Nu sista anfallet, sista anfallet. Nej. Fuck, Renato Sanchez överallt. Straffar mot Quaison alltså. Vi ska åka på straffa mot Quaison. Såklart, såklart. Fucking klart. Han lägger nicken. Borta. Fuck. Lägger samma igen. Yes. Alltså lägger han nicken. Ah! Yes, come on. Kom nu! Samma här igen. Fis. Yes. All press på honom. Fuck. Yes! Fucking eld! Get in, man! Kom nu! Kom nu, Quaison! Kom nu! Fy! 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 Vem är Sveriges bästa spelare? Zlatan är med i bollen! Zlatan Ibrahimovic! Ah, nej. Fucking GG, han var bra alltså. Han var riktigt bra, Quaison. Riktigt, riktigt bra alltså. Det går inte att säga något annat om. Men kul att spela mot en sån här typ av spelare då. Riktigt kul. Och vi ska ju givetvis skriva till henne efteråt. Om det går, eller så. Mazin 30. Kul! Jag kommer att få några views.
Det är lugnt. Men ni som tittar nu på YouTube och ser den här matchen, ni ser att jag vinner här och jag går även upp i 5-0 i VL. Så glöm inte att prenumerera. Glöm inte att gilla den här videon om ni vill se mer sånt här. Och fasen, gå in och kolla på min stream nästa gång på Twitch. Det är länk i beskrivningen. Och vi vann mot fucking Quaison med Zlatan! Fantastiskt skönt. Riktigt duktig spelare. Men ja, vad ska man göra? Han är 99 i allt. Men kul. Riktigt kul att spela mot honom. Men vi vann. Som sagt, glöm inte prenumerera, glöm inte gilla. Så ses vi i nästa video eller stream. Ha det gött. Hej. Och där fortsätt. Och det var alltså allt. Vi vann över Quaison. Vi vann till slut på straffa, vilket är helt sjukt. Om ni gillar den här videon, glöm inte att gilla den. Prenumerera om du är ny till kanalen. Så ses vi i nästa video eller stream. Länk i beskrivningen. Vamos. Tack för att ni tittade. Ha det gött. Hej.